Google, eller numera Alphabet, moderbolaget, har ett antal så kallade moonshots. Alltså verkligt långsiktiga projekt. Ett av dem handlar om att bota döden och det kommer vi säkert att få anledning att prata om en annan dag. Idag tänkte jag att vi skulle prata om Project Loon. Och Loon kan man säga är slutet på Balloon eller så kan man säga, som några misstänker, att Google själva trodde att det här var ett direkt loony projekt från början. Det handlar om att med hjälp av ballonger som rör sig på ungefär 20 km höjd eh, se till att den delen av världen som inte har internet får internet. Och Det här har man varit igång sedan 2013 med. och målbilden är helt enkelt att om vi har 7,5 miljarder invånare på jorden så ska det inte vara 51% som det är idag som har tillgång till internet. Utan alla ska ha tillgång till internet. Och Då löser man det i Googles fall med ballonger som eh, drivs av solceller men som inte har någon motor egentligen utan som med hjälp av en analys av vindströmningarna där uppe i stratosfären bara reglerar höjden och på det viset kan röra sig. Och det är, det är lite magi men, men det, alltså just den här navigeringen den, den verkar funka. Förutom då att de har haft ett 15-tal krascher. Men det är, ju, det är ju så i början av en teknik. Anyway, det som har hänt nu det är att i ljuset av problemen i Puerto Rico där man alltså har fortfarande 90% utan någon form av konnektivitet och täckning, så har FCC, den amerikanska myndigheten som reglerar radiofrekvenser och det som händer, händer runt LUN de har gett lun tillstånd. Det tog ett dygn att ge dem tillståndet att försöka koppla upp Puerto Rico med hjälp av Project LUN. Och Det här har man gjort tidigare i lite mindre skala i Peru bland annat när det har varit kris där. Men det här är första gången det sker så att säga i verkligt kontrollerat område. Och Hatten av till FCC för att man släpper igenom det här på ett dygn. Det säger lite grann om vad myndigheter kan förmå när de verkligen känner att det behövs. Men också hatten av till, till Google då för det här projektet. Och Principen är helt enkelt, alltså det här är jättefräckt också. Man kan, man kan alltså se de här ballongerna det finns ju en, en tjänst som heter Flightradar24, en svensk tjänst för övrigt. Och i deras app eller på webben så kan man, om man knappar in eh, eh, flygplanskoden, eh, ska vi se här, man knappar in flygplanstypen BALL, alltså ballon. eller söker på registreringskoden HABL. Då kan man se de här ballongerna och se hur de rör sig och man kan se hur de, hastigheten varierar och höjden varierar och vilken, ja, det, är så, det är det är så magiskt. Det är så magiskt. Och tanken är att man ska försöka få 30 ballonger på plats över Puerto Rico. Då täcker man lätt hela, hela ön då. Och, och får alltså till stånd en, en internetuppkoppling och en, en, cell, äh, vänta, en mobiltjänst som fungerar. Och redan det är, ju, det är ju häftigt, det är ju vackert. Men jag skulle ändå vilja dra det i ett varv till och, och bara låta oss klura lite grann på det här med att om hela världen är uppkopplad. Den, brukade ju vara så att det var en enorm fördel om du fysiskt kunde befinna dig på Harvard till exempel, det här universitetet. För då hade du tillgång till alla böckerna som fanns i biblioteket där och hade tillgång till de bästa lärarna som kunde hålla lektioner och föreläsningar för dig. Och du hade tillgång till ett community av smartskallar runt omkring dig som du kunde diskutera lagstiftning och så vidare. Om du däremot befann dig på, på landsbygden i ett afrikanskt land så hade du inte så mycket att sätta emot. Det där håller på att jämnas ut nu. Det finns massor med fina exempel bland annat från mindre byar i Rwanda. Där man har kopplat upp dem och upptäcker nu liksom vilken enorm skillnad det här gör. Och mitt perspektiv på det här är att det handlar ju inte bara om att vi ska sprida kunskap och information och att alla ska få möjlighet att gå i skolan och få tillgång till böckerna Utan det handlar ju mer om det här communityskapandet. Och min uppfattning är att mänsklighetens räddning är att vi får alla människor att, att hjälpa åt att tänka, lösa problemen, bygga på varandras erfarenheter, och upplevelser, kunskap, idéer. Och då är det ju klart att ju fler människor vi har ombord på internet, ju bättre är det. Och det här är någonting som jag tycker att vi pratar lite för lite om. Vi glömmer bort det här. Vi pratar ofta om liksom vilka, vilken utmaning internet är för demokratin här hemma och, och branschförstörare och allt vad vi nu kallar det. Och ja, det är det ju det också. Men det är viktigt att vi inte glömmer bort internets utjämnande kraft och internets demokratiserande kraft. Men då krävs det ju att vi hela tiden anstränger oss och knuffar det i den riktningen och använder det i den riktningen. Och vi kan ha mycket synpunkter på Google men, men Project Loon liksom Facebooks motsvarande initiativ till exempel. Just det här med att koppla upp hela världen. Det är något jäkligt vackert i det och det är någonting riktigt, riktigt viktigt tror jag är att vi, att vi använder den kapaciteten. Så att anyway, en tanke om du jobbar i någon bransch idag, så fundera på vad det skulle betyda om din målgrupp helt plötsligt blev dubbelt så stor. Alltså den mängden människor som du kunde nå och sälja till och interagera med och få bidrag ifrån och sådär. Om den helt plötsligt blir dubbelt så stor. För det är den explosionen vi står inför här nu när vi går ifrån 3,8 miljarder uppkopplade användare till 7,5 miljarder uppkopplade användare, idé. Det är mäktigt.